Stefan Sundström, du har skrivit en bok, Stefans stora blå, som handlar om att vara här och nu på något vis. Ja, det handlar det nog om. Varför är det viktigt att lära sig något sånt? Ja, för att jag blev jävligt trött på att vara här och nu. Så jag stack till Nordnorge och så... Varför det är viktigt, det vet jag inte för någon annan än mig själv. Men jag har liksom haft svårt att koppla av från mitt stressiga liv. Och jag tycker, när jag ser mig omkring så ser jag så jävla mycket människor som jobbar alldeles för mycket. Jag tycker det jobbas för mycket i den här världen. Och världen blir inte bättre av det. Utan den blir sämre. Det där. Gå in här i ditt växthus. Ja. Den här boken, så den handlade om hur du fiskar. Oj så. Ja. Fiskar omkring i Norge, men den handlar också om saker som du odlar, recept som du bjuder på. Jo, men man måste, du vet, alltså, nu för tiden så är det i Sverige i alla fall. Om man ska ge ut en bok som ska sälja, då måste man antingen skriva en deckare eller också måste man skriva en kokbok. Och deckare ligger inte för mig, så jag skriver en kokbok. Nej, men jag är ju intresserad av sånt här. Jag är intresserad av att framställa livsmedel så att jag slipper köpa det, liksom. Men mat, hur kommer det då in i din strävan att jobba mindre och leva mer autentiskt, eller vad det nu kan vara frågan om? Jo, men alltså mat måste man ha för att leva. Men i grunden handlar det mest, tror jag, om att en dröm om, en ganska naiv dröm, men i alla fall en dröm om att vara självständig och klara sig liksom utan just lönearbete. Sen är det omöjligt i princip. Alltså, de här vindruvorna, de tar slut om en vecka. I den takt som jag äter så tar de slut idag, för de är verkligen goda. Alltså, ja, det var bra, det var bra. Men kålen här klarar sig nog till jul i alla fall. Aha, med grönkål. Kan man käka den redan nu? Ja, jag tycker den är god. Så tack. Jag tycker den är god att käka som den är faktiskt. Mm. Men ja, frun, hon vill ju ha kokt. Mm. Men den där idén om att vara oberoende, varifrån kommer den då? Min lathet och ovilja till ordnat arbete. Jag håller på att täcka då. Här är fortfarande lite sallad kvar men annars har jag skördat av så jävla mycket. Jag har skördat av squash och det mest. Ja, det är märkligt det där med pengar och mat liksom, faktiskt. Ibland kan jag tycka att mat är för billig egentligen. Mm. Alltså, en del mat är för billig. Ja, för mig blev det ju så tydligt, va, när vi sålde fisk. Jag var ju med och liksom, varje dag åkte vi in i fångsten och sålde till ett fiskemottag där på Träna. Och då fick vi alltså 14 spänn kilo. Det här var några år sedan, nu är det nere i 8 spänn kilo för rensad torsk alltså. Som är skrejtorsk som man säljer sen i fiskaffärerna i Stockholm, säkert Helsingfors också, för 220 kronor kilot. Alltså, så det är inte fiskarna som blir rika. Det är någon annan som blir väldigt rik. Och vad säger det här om samhället i stort? Ja, att det är organiserat för att berika vissa människor, ärligt talat. Mm. Medan de som liksom är längst ner i produktionsprocessen. Det är liksom ett system av rovdjur och deras byten, liksom. Tyvärr. Varför tror du att mat har en så på något vis betydelsefull roll i vår kultur? Vi liksom talar mycket om mat. Vi sitter och käkar liksom hela tiden när vi träffar varandra och fikar. Ja, just det. Det har blivit en sån... Det är därför jag får ut böcker. men varför har det blivit så? Jo, men alltså, vi har en stor välmående medelklass i både Finland och Sverige som inte riktigt vet vad de ska göra av pengarna, faktiskt. Då man kan gå och betala det, vad fan, liksom 150 spänn kilot för torrt bröd, liksom. Det är så det har blivit. Och då är det klart, och då finns ju en hel, liksom, det,
räknas ju nästan som upplevelseindustri nu för tiden, att gå och käka. Det är ju märkligt. Samtidigt så... Det som är märkligt är väl att inte alla människor har råd med det. Alltså, att det vore väl... Då skulle man inte kunna säga något om det. Men när det blir liksom... när man också använder mat som en slags markör av att man är en härlig människa, säger jag här med potatisen. Ja, men alltså att man... Då är mat något annat än bara käk. Det är lite märkligt när det sker samtidigt som många människor äter alldeles för dålig mat eller inte har någon mat alls. På vilket sätt, Stefan, tycker du att just så här självhushåll är att göra politik så här i dagens samhälle? Ja. Allt man gör är politik på sätt och vis. Allt som inte är totalt privat. Allt utom onani är politik på något sätt. Så fort man har med andra människor att göra, tycker jag. Så att... att sträva efter självhushållning tycker jag verkligen är politisk handling. Även om den är en väldigt liten skala. Men om många gör det så händer det grejer, tror jag. Vadå? Ja. Vi blir inte lika pressade att lyda order från storföretag. Vi blir inte lika pressade att lyda order från reklamen. Och det tycker jag vore bra.